kvällarna så låg Bojo och jag och lyssnade på Radio Luxembourg, your station of the stars. Och där spelades det många bra 60-talslåtar. Häntmannen. Och Häntmannen skulle då konkurrera lite med flicktidningarna. Jag har skrivit lite på baksidan av de här små häntmännen som ligger på bogen. Så jag behöver inte dra det. Men det var alltså en ny häntman varje vecka. Nu var det så här att, ja, vi ska ta en titt på det. Det var Katta. Katta har målat den. Nu är det verkligen. Det såg snyggt ut som bakgrund. Har man en egotripp så har man en egotripp. I alla fall, jag var uppe hos Boje som vanligt. Och Kalle Mumma skrev ju inte bara i Svenska Dagbladet, han skrev Hänt i veckan också. Och nu hade han missat att skicka in sitt kåseri till Hänt i veckan som skulle vara inne senast på måndagen. För att det skulle komma i tryck då hans. Så han sa till mig när jag var uppe. Hör du Unkas, jag kallas för Unkas i familjen där. Det beror på att min pappa kallas för Unkas och farfar kallas för Unkas. Jag är tredje generation Unkas. Hör du Unkas?
Det är så att jag glömde att posta mitt kosseri. Det hände i veckan. Nu är fredag så här. Nu var det på lördagen till exempel. Du som bor där borta vid Tysta gatan. Det hände i veckan. Kan inte du gå upp med det här med kosseri så att de har det på måndag? Kan du göra det? Ja visst, är bra. Du är en snäll pojke, sa han. Så jag tog hans kosseri i ett kuvert. Och mycket riktigt så gick jag upp på måndag förmiddag på Hem till veckans redaktion. Så sa jag, ursäkta, hej, Thomas heter jag. Ja, hej, hej, sa en massa söta flickor som tittade på mig. Jag är sån här postiljon. Jag ska lämna brev från Kardemumma. Jaha, tack så mycket. Det var ju tur det. Jag undrade just varför vi inte hade fått det, sa de. Det var en journalist där som heter Gunilla Wesslau. Som jag dröjde mig kvar hos lite. Och rent ut sagt flörtade med, kan man säga. Och den flörten varade den sommaren. Det blev lite biobesök och hon var en sån här innemänniska. Så att hon gick förbi de långa köerna på Café Opera. Där Café Opera fanns inte då, men Alexandras. Hon var bästa kompis med Klabba och Geijerstam. Han synade mig uppifrån och ner och undrade vad det var för en konstig typ hon hade hittat. Men det var en rolig tid. En dag när jag kommer upp då för att träffa Gunilla så rusar hon på mig och pekar och säger: Thomas! Vi har ingen hämtman nästa vecka. Ja, titta inte på mig. Jo då, du duger, sa hon. Ja, nej, men det har ingen lust med. Vad går det ut? Ska jag vara naken då? Nej, du får ha badbyxor på dig. Ja, men vad har hänt? Jo, vi har en hämtman som har backat ur. Och det ska gå i tryck och det är bråttom. Charles Hammarsten heter fotografen. Ni får åka ut på Djurgården och ta några bilder. Jag ska väl ha någonting på mig. Ska jag åka hem och försöka hitta på badbyxor då? Nej, det har vi inte tid med. Ja, men hur ska det gå till då? Ska jag stå i kalsongerna? Nej, men jag har sett ett par gamla frottetbadbyxor i bakluckan på din lilla MG. Så. Ja, men de är ju äckliga och smutsiga. Ja, de duger. I väg! 500 kronor får du också, så. Och det var mycket pengar på den tiden. Då åkte vi ut på Djurgården och så plåtade han mig. Och det blev alltså, jag blev en av dessa hämtmän 1973. Jojomensan! Jag tänkte berätta det att eftersom jag var på Malmö stadsteater så när jag kom till expeditionen, alltså sceningången, då satt hämtmannen uppklistrad på dörren. Jag slet ner hämtmannen, jag kom till min logedörr, den var uppklistrad på min logedörr. Jag slet ner hämtmannen, jag kom upp till sminket och där satt hämtmannen på sminkdörren. Jag rev ner alla hämtmän. Bojo och jag, vi spelade på massa pizzerier och restauranger. Och man höll sig flytande på det sättet, ekonomiskt. Och man hade ju kommit igång lite med det här spelandet. Här är en låt.